Men hej hejsan! Nu ska vi göra någonting kul. Eh, ni vet i spel så är det ju inte helt ovanligt att det finns dörrar i spel. Och eh, tanken är ju att eh, som med de flesta dörrarna, man går fram till dem och så öppnas dörren. Precis det tänkte jag vi skulle göra i Unity. Så jag har förberett lite grann. Det jag har här är eh, två stycken väggar. Och två stycken dörrar. Och de är inte konstigare än så för mina väggar är helt vanliga kuber. Som jag har bara ja, dragit lite grann och satt lite litet material på så de får en viss färg också. Och så har jag två stycken grejer som då ska agera dörr. Om vi tittar på våra dörrar. Så vill jag att när man kommer nära dörren så ska den liksom animeras och öppnas. Vi har ju under våran dörr har vi ju en transform. Om jag drar i den här till exempel för att öppna dörren så ser vi att Z-värdet ändras i våran transform. Det vill säga från start så är Z-värdet minus ett och när dörren är öppen så är det ungefär minus 2,9. Så det jag vill göra är helt enkelt att animera den där. Sätter vi tillbaka den på minus 1 som den var till att börja med. Jag vill att när man kommer nära dörren så ska den animeras upp. Och för att animera upp en dörr så behöver vi berätta att någonting inträffade precis. Vi behöver sätta en trigger som triggar den här öppningen av dörren. Det tänkte jag vi skulle ta och göra. Första steget blir att vi tar och skapar oss en Empty som vi kallar för Door Parent. Det är några små grejer som vi vill göra med de här dörrarna. Så Jag skapar med en Door Parent, en förälder till bägge dörrarna. Och placerar dem i där. Förresten så kan vi väl vara noga med att placera den här i nollpunkten också. Så jag säger reset på den där och sedan flyttar in dörrarna. Anledningen till att jag satte reset på den för nu är Door Left och Right är barn till Door Parent. Och flyttar jag Door Parent så flyttar jag helt enkelt båda två. Jag flyttar allting som ligger under såklart. Och jag vill göra med en Door Parent som båda två dörrarna hänger i. För nu ska vi göra en animerare av det här. Vi ska automatisera själva, ska vi kalla det, dörröppningen. Så jag markerar den här dörren som vi har. Tar och börjar med den ena. Och så vill jag animera den här. Och för att kunna göra det så behöver jag lägga till en komponent på den här. Som vi ser så komponenten kub som vi har framför oss den har ju en, en eh, transform. Så att den har en position, en skala. Den har en collider, den har en mesh renderer. Och den har ett material. Jag vill lägga på en komponent till som heter rigid body. Så... Nu har min dörr även komponenten rigid body. För att kunna animera den här på ett bra sätt så vill jag slå av gravitation. rigid Bodies har mycket med fysik att göra. Jag slår av gravitationen för den här dörren av den enkla anledningen att jag vill inte att dörren ska liksom ramla rakt ge, rakt ner genom marken när spelet börjar. Så jag slår av gravitationen för det här objektet. En sak som jag där vill, däremot vill slå på är Kinematik. Kinematik gör så att en fysisk sak, en dörr till exempel, blir ett fast objekt. Den ramlar inte på grund av att vi har slagit av gravitationen. Och om jag slår på så att säga att den är kinematik så blir den en, en propp i spelet skulle man kunna säga. Så jag tar på min ena dörr och slår av gravitation och på med Kinematic. Jag gör samma sak på den andra. Jag sätter på en rigid body och tar bort gravitationen på dörren och lägger till så att dörren är Kinematic. Det vill säga den är en komponent i spelet. Inget som man direkt interagerar med så att säga. Så nu vill jag starta igång den här animationen. På min parent vill jag lägga min animation. Så det jag gör är att jag tar och markerar den här parent. Och sedan under menyn Asset. Så finns det under Create någonting som heter Animator controller. En animator controller är den vi använder för att helt enkelt kontrollera animationer med. Jag döper om min till till exempel Dörranimerare. Dörranimerare får den där heta. Det är min Animator controller Det är den som ska hantera allting som har med animationer att göra. Jag vill att det är Door Parent som ska ha den. Så det jag gör är att jag drar och släpper på Door Parent. Om jag nu tittar på Door Parent. Så ser jag Door Parent har en position och numera har den även ett animator-objekt på sig. För att hantera det här med animationer så finns det två stycken bra fönster i Unity som vi kan dra fram. Så det tar vi och gör. Under Window och Animation finns det två bra fönster. Det finns en som heter Animator. Den tar vi fram. Här i landar mina animationer sedan. Det andra fönstret jag vill dra fram ligger också det under animation och heter animation. Animationfönstret kan vi ta och docka in här nere för där kommer vi att vilja jobba lite grann. Så den ligger indockad där helt enkelt. Så nu är det dags att börja animera. I min scen så markerar jag den ena dörren. Vi tar den där till exempel. För att animera den här så behöver jag skapa mig en animation. Så jag trycker på Create-knappen för att starta animera Door Left. Jag trycker på Create-knappen. Och nu ska vi skapa en ny animation. Jag gillar ordning och reda så det första jag gör är att skapa mig en mapp. Som jag kallar för Animations. I den här mappen vill jag nu skapa mig min första animation. Den här animationen är när dörren så att säga är still och inte gör något. Jag döper animationen till Door Idle. Det blir en enkel animation. Det blir en animation där ingenting händer helt enkelt. Så, nu har vi gjort oss en animation som är helt enkelt att ingenting händer. Jag ser under min Door Idle, som då landade här som en animation, att ingenting inträffar i den animationen. Men nu ska vi göra något lite roligare. Vi ska göra en eh, nytt animationsklipp. För att göra ett animationsklipp så klickar jag här och säger Create New Clip. Det nya klippet jag vill höra göra ska vara att öppna dörrarna. Så därför så skapar vi en animation som vi kallar för Door Open. Door Open är den animation som ska se till att öppna dörrarna. Det är det den är ansvarig för. Så nu ska vi starta den här animationen. Jag börjar med att trycka på rekordknappen. Det finns några olika sätt att göra animationer på. Det smidigaste sättet tycker jag att göra animationer på är att helt enkelt starta rekordknappen och skriva in de värdena på vad man nu vill ska animeras. Så jag trycker på rekordknappen. Spolar fram mitt playet till en sekund. Här kan jag då välja hur lång tid det ska ta för animationen att slutföras. Vad vill jag då ska hända efter en sekund när animationen är färdig? Jo, det som jag vill ändra är positionerna för de här. Minus 2,9 i mitt fall ser bra ut på den där. Och den där vill jag också animera lite grann till 2,9. Det där betyder att dörren är öppen. Så nu har jag animerat färdigt. Så jag stänger av min knapp och kan nu titta här. I mitt fönster som har med animationer att göra så har jag fått prick prickar där och prickar där vid en sekund. De här prickarna är mina keyframes. Det är de nyckelpunkterna som, som bestämmer när någonting inträffar i min animation. Längst upp här har jag ett playhead där jag kan spela upp animationen. Om vi tittar på hur animationen ser ut så ser vi att animationen börjar här. Där positionen för dörrarna är stängda. Och den slutar där borta när, efter en sekund, positionen för dörrarna är öppna. Jag kan dessutom se här uppe i stan att det är lite blått runt här. Bakgrundsfärgen är blå på de värdena som ändrar sig. Om ni tittade noga när jag animerade så blev det röda siffror på det jag ändrade på. Vi kan också titta här vad som har ändrats. Om vi fäller ner de här så ser vi att för, till exempel för Door Left så har positionen X, Y och Z noterats här. På positionen Z så har vi dessutom ändrat någonting. Jag ser att värdet ändras allt eftersom animationen går färdigt. Sådär, nu har vi animerat dörr som öppnas. Dags att animera dörr som stängs. Återigen skapar vi ett nytt klipp. Kallar det här klippet för Door Close. Spara klippet. Och här ska vi då ha animationen som säger att dörrarna ska stänga sig. Ja, det vi vet är att dörrarna börjar i sitt öppna läge och slutar i sitt stängda läge. Jag trycker på rekordknappen kommer till en sekund och när animationen är färdig så är dörrarna stängda. Och när animationen börjar är dörrarna öppna. Så vi tar väl och börjar från början i noll sekunder, det vill säga när klippet börjar spela. Då ska ju min ena dörr vara öppen. 2,9 i mitt fall var det där. Och min andra dörr ska vara öppen Minus 2,9. De här siffrorna är någonting som gäller för just mig och just nu. Och de siffrorna beror sig på vad jag har satt mina dörrar på spelplanen så att säga. Kan dessutom se det jag sa här förut att vi får en röd bakgrund på de värden som vi ändrar i vår animation. Men så där vill jag att det ska se ut när animationen börjar. Och efter en sekund när animationen är färdig, då ska dörrarna vara stängda. Ungefär så här. Så kan vi snygga till värdena. Så att dörrarna ser ut att vara riktigt fint stängda också. Minus 1 och 1 var det i mitt fall. Så, nu har vi animerat dörrarna. Vi stänger av inspelaren och tittar på dörranimationen. Här börjar dörranimationen med att dörrarna är öppna. Och här slutar dörranimationen med att dörrarna är stängda. Så, nu ska vi skapa våran animater, animator som håller hand om det här. Så vi tar upp animatorfönstret. Snygga till här, det är bara att dra i spakarna och hålla inne musknappen i eller scrollhjulet i mitten för att flytta runt det hela. Här ser vi de tre sakerna som vi nu har fått. Door idle, dörren är still. Door Open, dörren håller på att öppnas. Och Door Close, dörren håller på att stängas. Så nu har vi våra tre stycken States här. Det som vi har framför oss kallas för en tillståndsmaskin. Det är de tillstånd som dörren kan befinna sig i under tiden som vi gör det här. Vi ska lägga till Transitions mellan dessa tillstånd. För att göra det så tar jag och högerklickar på min Door Idle. Jag vill göra en övergång till att dörren ska vara öppen så jag säger Make transition. Och pekar med den här pilen på vilket tillstånd jag vill komma till. Door open är ju tillståndet. Vad är det då som ska göra att vi når Door open? Jag klickar på den här pilen. Jag får då upp lite information om den här övergången. Det jag vill göra är att lägga till ett condition som säger att den här triggern ska starta igång. Så jag lägger till en... Förlåt! Parameter does not exist. Just det! Vi får ju lägga till parametrarna som vi vill använda först. Förlåt, det glömde jag. Här. Under animator-rutan finns det något som heter Parameters. Jag vill ju skapa mig två parametrar som vi ska kunna använda för det här. Jag klickar på Parameters. och Under plusknappen här finns en trigger. Jag vill lägga till en trigger. Jag vill ha en trigger för att dörren ska öppnas och en trigger för att dörren ska stängas. Jag börjar med att lägga till en trigger för open. Och så gör vi samma sak och lägger till en trigger för close. Så, nu har vi våra triggar. Med vår transition markerad, med pilen markerad som säger att någonting ska starta animationsklippet som heter Door Open. Vad är det då som ska trigga det här? Jo, vi vill trigga det här på condition som vi kallar för open. Open var ju en parameter som vi skapade. Tänk er nu att när condition är open, när våran trigger open inträffar, ska vi istället för att spela upp klippet idle, spela upp animationsklippet öppnar sig. På samma sätt när dörren är öppen och triggern close inträffar så vill vi spela upp klippet där dörren stänger sig. Det är precis på det sättet som vi bygger upp de här grejerna. Vi skapar en animation och någonting ska trigga igång den här animationen. Och det är i animatorfönstret som vi sätter alla de här triggers för vilken animation som vi ska spela upp. Jag vill göra mig den här övergången mellan öppen dörr till klippet stängd dörr. Så jag högerklickar på Door Open. Gör en transition till dörren är stängd. Klickar på pilen för att säga vilket condition är det. Vad är det för trigger som gör att vi tar oss till det tillståndet. Jag lägger till i listan och väljer att triggern är close. Så, nu har vi satt en trigger till open och en trigger till close. Det är en sista sak som vi behöver. Och det är den här sista. Att dörren ska gå från sitt stängda tillstånd till att inte göra något, så att säga. Högerklick på Door Close. Gör en transition. Till Door Idle och för att den där tillståndet ska inträffa så vill vi inte ha något condition alls. Det är ingenting som ska utföras för att vi ska nå det där tillståndet. Jag känner mig nöjd med mina animationer så jag tar och sparar allt det här och tar mig tillbaka till min scen. I min scen så har jag nu skapat mig liten dörranimerare. Och alltingen ligger på min Door Parent. Det är den som innehåller allting som har med det här med animationer att göra. Jag kan också titta här nere i min animations mapp om vilka animationer jag har. Jag har Door Close, Open och Idle. Om jag Trycker på till exempel Door Close så ser vi att som standard så loopar animationen. Det vill jag inte. Jag vill inte att dörren ska stängas, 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 stängas. Den ska bara stängas. Så jag tar bort loopningen på den där. På samma sätt, Door Open. Den vill jag inte ska hålla på och öppnas hela tiden. Så jag tar även bort loopningen på Door Open. Däremot, Door Idle. Ja, så länge inte någon trycker på något eller går in eller går nära dörren så vill ju jag att den här ska hålla på att loopa. Så, så länge ingen gör någonting så får den där loopningen hålla på. Nästa steg får bli att se till att trigga igång det här. Jag vill ju att när man kommer nära dörren så ska det här inträffa sig. Men hur gör vi då för att detektera att någonting har kommit nära dörren? Vi går på vår Door Parent. På min Door Parent så vill jag se till om någon kommer innanför zonen som liksom ska trigga dörröppningen. För att komma innanför den här zonen så vill jag lägga till en komponent som heter Box Collider. Box Collider är den här gröna som vi Nett och ser här och när vi kommer innanför den zonen då kan vi med skript säga att något ska hända. Box är lite liten, man måste komma väldigt nära dörrhandtaget för att något ska hända. Så jag tar och sizar upp den här en aning. Så, nu är collidern lite större och ligger lite bättre tycker jag. Så där. Nu börjar det ta sig det här. Nu har vi en zon som vi kan eh, se till att den ska trigga. För att den här zonen ska kunna trigga på någonting så behöver vi klicka i knappen is trigger. När vi gör det, då blir det här en eh, sak som kan trigga igång någonting och det kan vi snappa upp helt enkelt. Jag ser här att vi har ett felmeddelande. Det är rött här nere. Eh, controller, dörranimerade transition, instate door idle, uses parameter tomt. Vad är det där för någonting? Vi tar och tittar på våran dörranimerare och ser vad det är för någonting. Det var ett bra felmeddelande. Det försvann när man bara startade här. Jag tänkte vi skulle ta och titta för vi har ju med vår dörr animerare här uppe. Och eh, om vi tittar på vår dörr animerare så kan vi då se eh, vilka olika triggers vi har. Som om vi trycker på playknappen här till exempel. Så ser vi att door Idle ligger och eh, snurrar. Den idlar, det är en animation som håller på hela tiden. Om vi däremot trycker igång våran trigger open och tittar på dörrarna där nere. Så ser vi att den här triggern open gör att animationen hoppar ner och spelar upp animationen Door open. Och nu befinner sig dörren i sitt öppna tillstånd. Om vi trycker på close så ser vi att vi har triggat igång en, en transition till Close statet och efter Close statet går vi tillbaka till Door Idle statet Så nu ser vi här att alla våra animeringar fungerar. Men vi vill ju kunna göra det här på ett lite annorlunda sätt. Vi har ju under vår Door Parent gjort en trigger-zone här. Och Det jag tänker mig nu är att vi ska göra ett skript som hanterar det där. För att göra skript så brukar jag alltid hålla lite ordning. Och i min eh, mapp så gör jag en mapp, eller gör en fil, eller gör en mapp som heter just Scripts. På min door parent, jag markerar door parent, så vill jag nu lägga till en komponent. På samma sätt som en komponent kan vara en transform för att berätta var någonstans i världen saker och ting är. Eller en komponent kan vara en färg, en komponent kan vara en anima, animerare eller någon collider eller mycket, mycket annat. En av alla komponenter som vi kan lägga på är ett skript. Så det tänkte jag vi skulle göra nu. Vi vill ju med ett skript kontrollera om någon har tagit sig in i närheten av dörren och i sådana fall öppna dörren. Så vi lägger till en komponent och här kan vi då skriva vad vi vill att den här ska heta. Låt oss kalla det här för Door Controller. Den frågar om Door Controller ska vara ett nytt skript som jag vill lägga på. Så Door Controller har jag skrivit in och jättebra. Så tar och trycker på Create an add. Det här är bra att veta. När vi gör nya skript så kommer skript alltid att lägga sig rakt i assetskatalogen. Där vill jag inte ha skript, det blir så bökigt i assetskatalogen. Så det första jag gör är att flytta in skriptet till skriptsmappen. Unity är mycket, mycket smart. Jag kan flytta runt objekt nästan hur jag vill i Unity och lägga saker i olika mappar och allt möjligt och den kommer ändå veta var någonstans som objektet som jag vill referera till finns. Exempelvis om jag har en bild så kan jag flytta bilden runt omkring i mappstrukturen och Unity knyter ändå ihop det så att den vet var någonstans det här objektet hör hemma. Så, dags att hantera mitt skript. I skriptskatalogen ligger Door Controller-skriptet och det skriptet vill jag nu hantera. Men om vi tänker efter lite grann, vad är det jag vill hantera i skriptet? Ja, om vi kommer ihåg så hade vi ju att i vårt animator-objekt så kunde vi trigga igång Open. Och Vi kunde trigga igång Close. Det vill jag nu göra, fast jag vill göra det i skript istället. Så vi tar och startar igång vårt skript. Vi dubbelklickar på skriptet. Och då öppnar sig för första gången Visual Studio. I Visual Studio så får man med två stycken funktioner. Start och update heter de där. Update-funktionen kommer vi inte att behöva så den suddar jag bort. Det jag vill göra i mitt skript är att låta någonting, alltså faktumet att någon triggade igång den här boxen som vi la på DoorParent. Jag vill se om min spelare har kommit in i området för den här BoxParenten. Om det har hänt, då vill jag säga till animeraren att starta igång animeringen Door Open. När sedan eh, spelaren går ur zonen för eh, var dörren är så att säga så ska jag säga med kod till min animerare att eh, dörren ska stängas. Så spela upp stänga dörr animationen. Det verkar finnas några saker som vi behöver för att göra det här. Bland annat så behöver vi prata en hel del med animeraren. Så jag vill skapa mig en koppling till animeraren. Jag vill skapa mig en referens till animeraren så att jag kan prata med animeraren. Animeraren finns ju som en del av komponenten som jag har. Om vi tittar tillbaka på Unity så hade ju min Door Parent det här skriptet som vi håller på och pratar om. Men det här skriptet har dessutom en animator. Jag vill ifrån mitt skript komma åt animator. Så det får bli det första steget. Jag skapar mig en animator-objekt. Och Vi kan väl kalla mitt animator-objekt för My animator till exempel. Så. Det första jag vill göra är att ge en referens till min animator. Det finns några olika funktioner i Unity. Start är den funktion som inträffar precis när spelet startar. Så direkt ett spel startas körs en funktion som heter Start naturligtvis. Jag vill nu hämta in komponenten som har med animeringar att göra. Så jag har ju en My animator och jag vill hämta in komponenten som har med animator att göra. Det finns en funktion som heter Get Component som löser precis det där. Jag vill hämta in en komponent och den komponenten som jag vill hämta in är en animator. På det sättet så kan jag i min kod nu använda My animator hur som helst. Men för att kunna lösa det där, för att kunna använda animeraren för att kunna kunna trigga igång någonting om en spelare kommer innanför zonen, så jag behöver på något sätt kunna se om en spelare har kommit in i zonen. I Unity så finns det en funktion som heter ON-TRIGGER-ENTER. Istället för att man skriver det här långa krångliga on-trigger-enter, vi suddar bort det där, istället för att skriva det där långa krångliga, så när vi installerade Unity så fick vi med kodredigeraren Visual Studio. Vicious Studio är jättebra och hjälper mig som spelutvecklare på många olika sätt. Det som jag vill ha hjälp med just nu är att skriva saker och ting. Jag är så dålig på att skriva ska jag säga. Så det finns massvis med kort saker att skriva. Istället för att till exempel skriva det långa krångliga ordet ON-TRIGGER-ENTER så skriver jag O-T-E och då ser jag här kommer alternativ upp. ON-triggerenter, on trigger exit och så vidare. On trigger enter vill jag ha. Så nu kan jag trycka antingen på eh, Enter-knappen eller på TAB. Och automatiskt fylls det där på. on trigger enter. Det som då ska hända när man kommer in i en zon. Jag har en eh, on trigger enter och den här on trigger enter är ett skript som ligger på min door parent. Door parenten hade ju en box collider och den här box collidern var den som nu kan användas för att trigga igång saker och ting. Om det som kom in i min zon var en spelare. Det behöver vi kolla. If vi har fått någonting som heter other. Om det där other är ett gameobjekt som har en tagg och den taggen är player. Om det där inträffar, det vill säga om det där som jag krockade med. Jag i det här fallet är den här box -colliden. Om jag krockade med någonting som är en player, då vill jag öppna dörrarna. Jag säger Doors. Open. Vad DOORS är för någonting, det kan vi ta reda på lite senare. När någon går ur zonen, det vill säga lämnar ytan för dörren, då vill jag att dörrarna ska stängas. På samma sätt, O T E, ON-TRIGGER-EXIT, och TAB, så fylls det på lite start för funktionen som har med det där att göra. Om... Dörrarna är öppna så vill jag att dörrarna ska stängas. Men hur vet jag att dörrarna är öppna? Ja, vi kan skapa en liten variabel för det där. Vi skapar en variabel här uppe som vi kallar för Bool. Bool är en datatyp som innehåller antingen sant eller falskt. Vi gör en liten data som vi kallar för DoorOpen. Om Door är Open eller door är Stängd, ja det vet vi inte. När vi börjar spelet då vet vi att dörren är stängd. Så när vi börjar spelet kan vi säga att Door Open är False. Det vill säga att dörren är inte stängd. När vi här har kört animationen att öppna dörrarna då vet vi däremot att Door Open är true, det vill säga att dörrarna är öppna. När vill vi då stänga dörrarna? Ja, vi vill stänga dörren om den är öppen. Så vi säger om dörren är öppen. Eller om vi vill skriva det längre, om door open är true. Det spelar ingen roll if door open eller door open är lika med true. Det är precis samma sak. Om dörren är öppen, då vill vi stänga dörren. Vi säger door eller DOORS kallar jag den, DOORS. Och så säger vi till den triggern CLOSE. Den här OPEN och CLOSE som vi säger här, det är våra triggers, det är de triggers som vi skapade alldeles precis. Så, Doors Open och Doors Close har vi sagt. Nu har vi valt de ordena ganska bra tycker jag. Doors Open och Doors Close är ju faktiskt namnet på den riktning som vi vill att dörren ska gå. Jag skulle kunna skriva funktionen Doors, men vi kan få lite hjälp av Visios Studio även här. Om jag högerklickar på det där rödmarkerade ordet Doors, så får jag upp lite saker jag kan göra med det. Längst upp finns det bland annat Quick Actions and Refactoring. Då kommer den att titta vad är det för saker som jag kanske vill göra. Ja, jag vill ju faktiskt generera metoden Doors. Eller vill jag skapa en ny lokal variabel Doors? Nej, jag vill ju göra metoden Doors. Så vi klickar på den. Och har nu fått oss genererat här en start på en funktion i alla fall. Funktionen DOORs. Istället för bokstaven V så kan vi väl säga Direction. Det blir lite lättare om Direction är Open eller Direction är Closed. Sådär! Det vi vill göra nu är att säga till vår animerare att köra igång helt enkelt en animation. Så vi säger till My Animator att vi vill trigga igång någonting. Trigga igång någonting gör vi med en funktion som heter Set trigger. Vad är det då vi vill trigga igång? Ja, det vi vill trigga igång är ju det här Open och Close som råkar vara den Direction som vi har skickat in till funktionen. Så, på det sättet så tror jag vi är i princip klara med den här funktionen. Enda som skulle kunna tänkas återstå är att om dörren är öppen så stänger vi dörren och då vill vi återigen säga att Door Open är FALS. Det här var det första skriptet som vi har skrivit någonsin i hela världshistorien var tanken. Tanken med kursen är ju att ni inte ska ha skrivit några skript före kursen började. Så hur funkar det här skriptet då? Till att börja med, skript är en komponent. På samma sätt som en pryl kan innehålla en färg eller en animerare, eller vad det nu kan vara som en färg kan, eller ett objekt kan innehålla, så är ett skript ytterligare en pryl som ett objekt kan innehålla. Vi börjar från början. Jag säger animator, my animator. Och sedan så i startfunktionen säger jag My animator är lika med hämta in komponenten animator. Sådär. Jag vill ha en funktion som triggar igång om jag kommer in i den här zonen. on trigger, enter heter funktionen som man kan använda ihop med en box collider för att hantera den här triggningen som blev. Om vi hoppar tillbaka till Unity så ser vi här att vi har den här gröna boxen runt vår Door Parent. Door Parent har vi sagt är en trigger. Och eftersom den är en trigger så kan vi i kod säga att när någonting kommer in i triggerns zon så ska något hända. På samma sätt när någonting exitar triggerns zon så ska något hända. Det vi vill som ska hända är att hantera dörren. Dörren hanterade vi om vi hoppar tillbaka till Unity. I min animator så har jag ju skapat två stycken triggers som heter Open och Close. De här triggersarna använder jag för när övergången sker mellan olika transitions så ska den här övergången ske om en viss trigger inträffar dörren öppnas exempelvis eller dörren stängs. Då är också en sån här trigger som ska inträffa. Eftersom jag kan göra sådana triggers i min Unity editor så kan jag också göra de triggersarna i kod. Okej, ok, ok, det återstår en sak för att det här ska funka. När vi kolliderade med något, det vill säga när någonting kom in i vår triggerzon, så ska allting börja om det där som kom in i zonen var taggat som en player. Så vi behöver göra oss en liten player och tagga den just som player för att det här ska funka. Hoppa tillbaka till sceneditorn i Unity kan flytta oss lite grann sådär. Det jag vill göra nu är att lägga till en player. Jag gör en mycket enkel player. Tredje objekt en kub, får bli våran player. Jag placerar playern någonstans här. Ovanför zonen. Och vad vill jag då att min player ska ha? Oj, där kom playern bakom väggen till och med. Så. Här har vi min player. Kanske inte så vacker men funktionabel i alla fall. Det där är en kub och det får bli min player. Jag vill minska ner sizen lite grann på min player så den inte blir så himmelen stor. Så där står för min player bara. Jag kan i Unity tagga saker och ting. Om jag vill att någonting ska kunna hanteras i kod på ett lätt sätt så taggar jag den här prylen. I det här fallet så vill jag att min kub ska vara min player så jag taggar kuben som just player. När jag startar spelet så vill jag att kuben helt enkelt ska ramla ner på golvet och komma innanför området som har med Triggen att göra. Så för att någonting ska kunna påverkas av gravitation, om vi startar spelet just nu, så verkar det inte hända så hemskt mycket mer än att eh, kuben liksom sitter fast i luften där. Så på något sätt så vill jag att den här kuben ska vara påverkad av gravitation. Så för att det ska vara sant så på min player, på min kub, döper om den till player. På min player så lägger jag till en komponent som ger mig fysik. Här ser vi för övrigt en lång lista över olika saker jag kan lägga på ett objekt. I mitt fall så vill jag lägga på en rigid buddy för rigid buddy är den som ger mig graf eller gravitation och andra saker som, som har med fysik att göra. Nu har vi en player. Jag sparar min scen. Trycker på play-knappen. Vi har nu en spelare. Spelaren kommer in i zonen nära dörren och dörren öppnas. Spelaren går ut i zonen och dörren stängs. Det här kan jag polla på med hela dagen tror jag. dum dum Vi kommer fram till dörren, kommer fram till dörren. Dörren öppnas, jag springer igenom dörren och dörren är stängd. Jag kommer till andra sidan och springer igenom. Så på det sättet så har vi gjort någonting som är ganska, ganska halvsvårt i alla fall. Vi har skapat oss massvis med animationer som har att göra med att dörr ska öppnas och stängas. Vi har skapat oss en animator objekt med triggers och så vidare och vi säger till de här triggersen att de ska trigga igång antingen härifrån ännu eller ännu hellre via programkod så triggar vi igång det här och säger till funktionen då så att köra triggen open eller köra triggen close. Nu öppnas kanske inte dörrarna Helt supernaturligt! De är lite stela de här dörrarna. I min animation som vi har för att öppna och stänga dörrarna så kan jag på animationen faktiskt leka vidare lite grann och sätta lite sån här uh, ease in och ease out och såna här saker för att få hela dörröppningsgrejen att bli lite mer, vad ska vi kalla det, smooth. Men uh, det vi har gjort nu i alla fall är att vi har tagit oss en eh, första titt på jättemånga saker i Unity. Vi har tittat på hur kodediton ser ut. Vi har tittat på hur man kan animera saker. Och vi har tittat på ganska många olika grejer och fått en liten bild av eh, vad Unity kan hjälpa till med helt enkelt. Det hade jag tänkt att köra igenom idag. Ha en trevlig afton eller dag. Eller vad det nu klockan är klockan i hos dig just nu. Hej på sig i alla fall.